En 15-årig pojke knivhöggs till döds utanför sin skola i Hammarby Sjöstad i fredagskväll. Pojken gick på Sjöstadsskolan och det pågår nu ett krisarbete där för att stötta både elever och personal. En tonårspojke som är mellan 15 och 18 år har gripits misstänkt för mord. Motivet är ännu oklart, men enligt polisen så är mordet inte kopplat till organiserad brottslighet. På Facebook skriver den biträdande rektorn Anki Moranti citat: "Den information vi fått är att detta var en konflikt mellan individer utan koppling till kriminalitet."